Vi katter har det besvärligaste av alla varelser. Jag menar riktiga katter. Bondkatter med rejäl grå päls, med några snygga ränder. Man ligger så gott i sin fotölj. Den fick man kriga sig till från husse. Men så kommer Katarina, min människounge. Hon börjar klappa och krama och flytta på mig. Hon ska ha mig i knät eller runt halsen. Hennes kamrater ska pussa mig och dra papperstussar. Ingen förstår att jag är för gammal för att dumma mig med papperstussar. Här lusar en hund omkring. Lord. Stor är han. Alldeles för stor. Går man på fyra ben ska man vara som jag, tycker jag. Lord är så stor att jag kan spatsera under honom. Jag gör det ibland för att retas. Jag lyfter på svansen så att den kittlar honom. Den värsta pinan här är skatorna. Är jag på gott humör när jag går ut så ändras det när jag hör deras hånskratt. En gång blev det för mycket med skatornas flabb. Jag rusade upp i trädet, där de har sitt bo. Det blev ett liv. Plötsligt hade jag hur många skator som helst kring öronen. Jag kröp ihop bland kvistarna. Skatorna kom inte åt mig där. Men de flaxade och skränade. Jag kunde inte komma därifrån. Katarina kom och klappade händerna. Men det brydde skatorna sig inte alls om. Sen kom husse ut med en stege. Han klättrade upp och tog ner mig. Skatorna hon, skrek. Jag kunde ha klöst husse, så generad var jag. Inte heller var det roligt att sen få höra att jag var elak som jagade fåglar. Katarina sa att jag inte skulle få sova bredvid henne om det hände en gång till. Där har jag fått ligga bredvid hennes öra och spinna henne till söms ända sedan den tid hon förstod mitt språk. Då lovade hon att det var min plats livet ut. När hon hade somnat kunde jag krypa in till och värma mig mot hennes mjuka skinn. Nu hotade hon att göra slut på alltihop. Nu får du vara nog, sa jag och hoppade ner från Katarinas knä. Nu rymmer jag, sa jag till lord. Han glodde bara. Han var för korkad för att förstå vilken förlust det skulle bli för huset. Matte släppte ut mig. Hon förstod inte heller vad mina arga steg betydde. Skatorna skränade som vanligt när jag vandrade bort från huset. Jag lät dem väsnas. Jag ville bort. Jag gick och gick. Men vart jag än kom fanns det skator. Så snart jag lämnade skuggan under häckar och buskar började de skvallra. Puff! Hundar fanns också vart jag än tog mig fram. Jag är inte den som stannar för att fråga vad de vill när de kommer rusande, utan jag skyndar mig upp i något träd. Då blev det liv på skatorna igen. Nedanför stod hunden och skällde. Mitt emellan satt jag. Den enda som uppförde sig ordentligt. Och överallt fanns det människoungar. De fick syn på mig och pekade. De viftade med pinnar. De drog snören och lockade Kissemisse kom kom. Men jag heter inte Kissemisse eller något annat larvigt. Mitt namn är Fräse. Jag är en äkta bondkatt. Med rejäl päls. Grå med några snygga ränder. Jag tänker inte bli fångad och pussad. Kissemisse kom, kom! Jag gick i många smygiga krokar. Hungrig var jag för det mesta. Som tur var fanns det gott om sork, så jag klarade mig. Då och då träffade jag någon annan katt. Jag försökte prata med dem, men det verkade som om de varken såg eller hörde mig. Hej, jag heter Fräse. Vill du leka? Jag gick och gick. Allt tröttare blev jag. Mer och mer tid tog det mig att hålla pälsen fin och magen ville snart inte ha fler trista sorkar. En dag låg jag i solen och försökte hämta krafter. Då slog det mig att det var länge sen jag hörde skatorna väsnas. Länge sen jag flydde för en hund. Länge sen jag måste slinka undan en människounge. Jag lyfte på huvudet och såg mig omkring. Där låg en stuga, ensam åt alla håll. Med hjälp av mitt nionde livs sista krafter vinglade jag fram till stugtrappen. Där satte jag mig ner och väntade på att något skulle hända. Innan det hade hänt somnade jag. Så utmattad var jag. Och vad är du för en? En gubbe stod och tittade på mig. Jag var ju fräse, en äkta bondkatt. Men gubben sa, du var mig en eländ igen. Ska man behöva höra sånt? Han gick in i stugan och kom strax ut igen, ställde ett fat framför nosen på mig. Jag kände igen den söta doften. Tänk att det fanns mjölk kvar här i världen. Jag lapade och lapade, lapade. Var det gott? hördes ett skrik inifrån stugan. Vem var det? Jag spanade in i den mörka dörröppningen. Bry dig inte om Jakob, muttrade gubben och smulade ner några brödbitar i min mjölk. Jag åt rent på fatet och kände krafterna återvända. Han satte mig till rätta och tvättade mig lite. Ja, det kan du behöva, tyckte gubben. Han rätade på sig och gick in. Han lämnade dörren öppen. När jag klarat av tvättningen följde jag efter honom. God dag. Hälsa fint. Så skrek den där rösten. Då såg jag honom. Jakob, en sorts fågel. Jag hade aldrig sett på maken. Han satt på en stol och stirrade med ett stort öga. Är det bra nu? frågade han. Tackar som frågar, svarade jag. Men han begrep visst inte alls. Pratade som en människa och förstod lika lite. Men en fågel var det. Jag såg mig om i rummet. Den enda mjuka plats jag kunde se var en säng. Jag hoppade upp i den och försökte bestämma var jag skulle ligga. Trött, trött! Skrek Jakob. Natti, natti. Plötsligt var gubben där och fäste ner mig. Nej du, kattörsling. Trött, trött. Han pekade mot dörren. Ligg där om du ska sova här inne. Vad var det med honom? Jag hoppade upp i sängen igen, men gubben gavs inte. Jag åkte ur sängen igen. Passar inte galoscherna så är det bara att ge sig av, sa han. Galoscher? Jag vill ju bara sova lite. Nåja, vi skulle väl komma överens så småningom. Men just nu orkade jag inte bråka. Jag kröp ihop på en liten stickig och hård matta vid dörren. Sova hela natten? hörde jag innan jag somnade. Är du vaken nu? Ja, så började det. Och så fortsatte det. Jakob skränade och gubben slängde mig ur sängen så snart jag satte en tass i den. Mjölk med brödbitar fick jag att leva på. Är du vaken nu? Eller, ska du sova nu? Eller, var det gott? Lät det från morgon till kväll. Jag trodde jag skulle bli tokig. Ska du sova nu? Gubben pratade inte mycket. Jag strök mig mot hans ben. Jag spann. Jag hoppade upp i hans knä när han satt och läste. Men han föste iväg mig, pekade på dörren och pratade om galoscher. Och jämt skrek Jakob. Är det bra nu? Är det bra nu? Nej, det var inte alls bra. Men vad skulle jag göra? Jag kunde ju inte ge mig av. Jag hade ingen aning om vilket håll jag skulle gå. Och kallt hade det blivit ute. Så det var bara att bli kvar där, på en stickig dörrmatta. Ska du åka nu? frågade Jakob, när jag någon gång gick ut för att få lite luft. Goddag, hälsa fint! lät när jag kom in. Plötsligt en morgon säger gubben. Fräse. Vid min mammas varma päls, hur hade han fått veta mitt namn? Han läser i sin tidning. Ung hankatt, grå tabby med vita inslag. Lystrande till namnet Fräse. Är det du det? Så klär han på sig sin varma jacka. Tar en korg och stoppar ner mig i den. Ska du åka nu? skriker Jakob. Gubben hänger korgen på sin skramliga cykel och så bär iväg. Det drar kallt genom springor och hål. Det dunsar och slår i korgen så jag blir alldeles vimsen. Lite försiktigare kunde han allt fara fram, en äkta bondkatt med rejäl päls, grå tabby med vita inslag. Men jag klamrade mig fast med mina fina klor. Bäst att vänta och se. Och vad får jag se när han stannar till slut? Jo, mitt eget hus. Jag tar ett skutterkorgen. ur Det kraxar välbekant uppifrån trädet. Titta vem som kommer där. Ja, ah, jag är hemma. Dörren far upp och utstörtar min egen människounge. Hon sträcker armarna mot mig. Jag hoppar upp i hennes famn. Hon kramar mig och sjunger och skrattar och pratar och pussar mig våt. Och hon luktar precis som jag minns. Jag borrar mig in så långt jag kan och spinner, spinner, spinner. Jag hör bara Katarina som bubblar och gnolar. Fräse, min fräse, min fräse! Fräse! Sen kramar matte också om mig. Hon visar att hon lagt fram två härliga strömmingar i köket. Medan jag knaprar på dem kommer Lord. Han buffar på mig och säger något fumligt om att det har varit trist utan katt i huset. Det är självklart, tänker jag. Men låter Lord prata. Han menar nog väl, fast han inte är så klyftig. Katarina sitter på golvet och tittar på när jag äter. Hon kliar mig bakom öronen och frågar vad jag har varit. Gubben sitter vid köksbordet och dricker kaffe. Han talar om var han bor. Jag hoppas verkligen att de inte tänker skicka dit mig igen. Sen går jag raka vägen till min fåtölj och somnar. Ingenting stör för en husse kommer. Han låtsas sätta sig på mig. Jag sätter försiktigt klonen i hans stora byxbak. Då skrattar han och låter mig ligga kvar. Han rufsar bara om min präktiga gråa päls med vita inslag. Haha Fräs din rackare. Okej, okay, för den här gången. På kvällen lyfter Katarina upp mig och bär mig till sin säng. Där ordnar vi ihop oss som vi är vana. Äntligen, suckar hon. Suckar en gång till utan ord och somnar med handen i min präktiga, gråa päls med vita inslag. Jag jämkar mig in till henne. Kinden är varm och mjuk att vila mot. Hon luktar så gott som en unge ska. Äntligen, suckar jag också. Eller spinner. Eller tänker bara. Men menar i alla fall precis så.